en rosa helikopter ska jag flyga hem till dig. I en rosa helikopter, ja då flyger jag till dig varje dag. I en rosa helikopter, hela vägen hem till dig. I en rosa helikopter, ja då flyger jag genom stjärnorna till dig. Wow, här var det mysigt. Men vad är språk? Han är på andra sidan. Han måste ha åkt ut när vi åkte in. Fort, dra i snobben. Håll snattran på er där nere. Ni har ju ett helt slott för er själva. Försvinn! Vad sprack det i dig? Vad skulle du tyst din att göra? Just det. Där hänger han förresten. Greven var en snål och elak gubbe som fräste och snäste åt allt och alla. Ingen stod ut med honom, men det struntade han fullkomligt i. Han brukade säga: va? Jag behöver inga vänner. Men det var en annan sak som greven behövde desto mer. Det gick inte en dag utan att han ropade: men ge mig en fru! Jag vill ha en fru! Genast! Det var grevens stora bekymmer. Att han var så odräglig att ingen ville gifta sig med honom. Varje dag lät han måla sitt porträtt som han skickade ut i världen i hopp om att någon skulle se hans bild och förälska sig i honom. Som en kontaktannons? Ja, det kan man säga. Var det du som målade? Oh, säg något jag inte var tvungen att göra på det här slottet. Ja, jo, så dåligt är det väl inte? Just det. Levde du då, Staffan? Nej, förstår du. Hur dog du? Vi kommer till det. Jag sätter bara upp parabolen. Stackars er. Ni gjorde vad ni kunde i alla fall. Man kan ju inte mer än försöka. Men... ja, ungefär. Någonting ditåt. Fast lite ihåligare. Lämna honom i fred. En god greve är en ostörd greve. Vad händer om man stör honom då? Han blir störd såklart. Ja, det är vad som händer. Men prinsessan då? Hur gick det med henne? Var det ingen som kom och räddade henne? Blev hon kvar i tornet? Ja, hon bara försvann. På ett sväck. Eller hur, Staffan? Ja, hon åkte väl hem. Så att det inte händer någonting. Tycker du det? Vill du se? Ja, gärna. Den är på taket. Typiskt Leif. Han tänker bara på arbete. Är det där en tomte? Nej, det är en nisse. Let's play.
vita röven. Han har vita träskor på. Ronny är det lille fule, och han vill man alltid slå.